Frystorkat godis med oss idag. Vi ska testa det. Vilka är vi? Och jag är jag och heter Hailey. Jag är jag och heter Chloe. Jag är jag och heter Amanda. Ja. Amanda, för er som inte vet, är ju Hillys ägare, den hästen som Hailey ska rida i Skandinavium. Yay. Men vi ska prova, vi är ju sist på bollen och prova frystorkat godis, men vi tänker ändå att det kan vara lite roligt. Vad har vi valt för någonting? Här har vi sån här, vad heter de här? Kastanjer, va? Kastanjer. Kolakastanjer. Kolakastanjer. Skittels. Skittels. Bananisar. Bananisar. Vad var det? Det kan ju vara sån här. Karamellbomber. Ja, och det där var Polly. Okej, då kör vi väl igång, tänker jag. Vilken ska ni börja med då? Vilken vill ni börja med? Amanda får börja för en gäst. Jag vet inte. Okej. Ta en pärl av. 1-5. 3. De provar en av inte provar. Jag har ju redan smygprovat lite. Ja, fast jag kommer typ inte ihåg riktigt till vad som är. Men du har inte smakat det. Nej, exakt. Vad var det för något? Någon karamellbomb. Karamellbomb. Vi får smaka på en sån bomb. Jäklar, det är motljus här. Mm. Jo, men det är såna, du vet, såna som det ändå finns sörja i. Såna som... De här känns äckliga. Okej. Oj, vad stora de var. Ja. Jag och Amanda är mycket normala. Hailey är ju en koka. Vi måste äta crunch. Det är asmar. Men hur smakar den då? Så här gör vi. Men hur smakar den? Nu fattar jag tänderna. Ja. Nu smakar. Men du vet de här. Typ. De är i guldigt paket. Ja, så det. Werthers. Ja. De är goda, men jag fattar. Det här är Werthers. Upplever ni att smakerna blir mycket mer framträdande när man har frystorkat dem? De smakar inte alls lika mycket. Alltså, inte den? Inte den i alla fall. Nu vill jag välja. Ja. Där blandar de. Nej. Jo. 1-4. Okej, då är de här sula kastanjerna. Kastanjerna. Så är det inte bra för mig. Nu får det vara normal att äta en. De har inte gjort jättemocken. De har mer att spricka till. Okej, klara, färga. Oj, akta tänderna. Men vad var det i? Var normal att äta ett bit och sen äta en kvar. Tur att du är så normal då, Chloe. Vi pustar ram, herregud. Gud, vad har vi gjort? Vad går med den här? Vadå? 1-5. 1-5. De var rätt goda faktiskt. Alltså jag är en typ 4,5. Vad är du? 100. Och de har ju verkligen blossat upp dem. Nej, inte de ger jag inte 100. Nej, vad gör de då? De ger jag 100. Och vad är de var också goda. De där ger jag bara typ 2. De här var 5 för mig. De var riktigt goda. De var 100 och de var 1. Okay. Ni får höra en gång till på mitt crunch här. Mitt crunch med att de här brukar ju vara mjuka. Va? Den är mjuk! Bra. Ska ni ta nästa nu? Gör vi det nu? Nej, men det är Amanda typ. Hon borde först. Jag hade valt. Är ni dumt eller? Jo, hon valde dem här. Jag tar den här. Bananerna. De heter Refresh. Ja, det är ju Refresh. Ja, det är det ju. Det är frystorkade Refresher. De här har ju blivit tjocka. De har verkligen svält upp. Din var stor. Alltså den
Mm. Här på mitt skär. Vilken grej ändå med frystorkat. Det blev viralt. Ja, jag får inte heller. De är ju goda verkligen. Mm. Nej. Jo. Nej. Den fastnar hela tänderna. Vad ger ni den här för betyg då? Den fastnar i tänderna. 0. 1. 2. Och hur går det, Chloe? Är det surt? Den fastnar i tänderna. Väldigt sur. Mm. Tar du den också när jag gång? Det är dumt. Okej. Titta här. Mm. Alla får se in i det. Men Chloe, nu räcker det. Alltså jag har inte svalt någonting. Allt sitter i händerna på mig. Mm. Men ska vi ta crash, nästa crash, då? Crash. Nej, men Chloe. Vad gör ni den då? Den har ni gjort i fläskpulvet. Den här polisar jag. Men det är Amanda. Då får Amanda välja. Amanda. Amanda väljer precis. Nej. Men då är det ju min tur. Jag tar dem. Nej, för Amanda börjar, sen är det du, sen är det Hailey. Men jag kommer inte få välja. Vilken färg? Alltså jag skulle vilja ha frystorkade fisspop. Mm. Kanske man kan beställa. Kanske. Ja, du får två. Mm. Vilken färg vill du ha? De här har ju blossat upp ordentligt. Vilken färg? Jag ska visa. Rosa. Ja, men vi vet ju skittel ser ut, de är pyttesmå. Okej. Och de här är blåsat upp då. Okej, nu kör vi. Vad var det här? Vänta. Skittel. Jaha. Okay. Den här på nudet. Åh, vad sådär. De var sjukt sura. Chloe, sätt dig ner, du sitter lite långt fram. Nej, men Chloe, nu får du ge dig. Vad är det som har skrivit? Med tårar. Det här ger jag fem, alltså jag gillar skittles. Alltså. Mm, de har goda. Nu är det polish, är de? Vad var det? Naglar. Henrik, vad var det? Det var fiskpop. Nej, det är poly. Mm. Men gud, vad stora de blir. Mm. Var det bra? Jag har fissat röda remmar. Mm, finns det? Jag tror det. Skittelserna är mina nu. Det är så sjukt goda. Polisarna är mina nu. De är sjukt goda. Nej. Du får göra en hel del. Nu blir det som hand. De blir verkligen uppsvällda. Okej, okay, så här ser de ut. Nästan ingen choklad kvar. Okej, okay, ett år. Det låter typ som maränger. Mm. Gud. Här, här. Men det är ju typ maränger. Hur smakar det? Här, här. Vi har typ att det sväller upp i munnen. Så att det är som sockerbad. Mm. Det blir mina favoriter. Det är det. Nu har vi också fem. Mm. Nu har vi också goda. Men om ni skulle säga nu då, vilken tycker ni var absolut godast? Skittels, och vilken var äckligast? Bananerna. De fastnar i tänderna. Mm. Man kan ju be dem som har testat frystorkat godis kommentera nedan vilken de tycker är godast. Mamma, det här är uppsvänt godis. Oj. Okej, vänta lite. Nej, jag gör det. Tack för att ni har tittat. Hallå, ha en godis. Den är jag mest. Ta en godis den ni gillar mest. Mm. Vänta.
Man får inte prata med godis i munnen, Chloe. Det hör man inte om man säger. Nej, man kan äta. Ha godis i munnen. Inte. Men Chloe. Änka. Måste bara skära upp. Nej. Håll dig där. Okej, vänta. Får till sig att vi ska äta, vänta. Tack för att jag lever på steg. 1, 2, 3. Hejdå, tack för att jag tittade. Hejdå.